Att utfärda en säljoption betyder att du får in en premie idag och har därmed möjligheten att köpa aktier lite billigare. Och Det är den stora fördelen. Men när man utfärdar det, då har man också teoretiskt sett en ganska stor risk. Om en aktie faller ganska kraftigt, då kan det bli en förlust för dig. Så varför skulle man vilja utfärda en säljoption? Jo, det är precis det vi ska ta och reda ut i det här klippet. För att berätta lite mer lämnar jag över ordet till mig och Thomas på Nasdaq. Men du, Thomas, Om jag nu ska utfärda en säljoption, mm. vad finns det för anledning för mig att göra en sån position? En anledning är att du faktiskt vill få på dig de här aktierna och ha möjlighet att köpa aktierna till ett lägre pris. Ah. Och vi tar exempel igen. Aktien som står i 100 kronor. Och du tycker att ja, men går den går ner några kronor, du vill gärna köpa den där då kan du såklart lägga upp en limiterad köporder i aktierna bara. Vi säger mm. på 97 kronor. Men om nu säljoptionen kostar 5 kronor, så kan du ju utfärda säljoptionen och få in 5 kronor. Då. Och då, om det nu går ner lite grann, eller ligger och slår så kommer du antingen bara få behålla premien, 5 kronor ja. och går ner lite grann, så kommer det löst med dina optioner. Det vill säga att du får på dig aktier på 100 kronor. Men mm. du har ju fått in 5 kronor för det. Så att i praktiken köper du aktier för 95 kronor. Men vad händer om aktien faller ganska mycket? då? Mm. Jag vill ju köpa den, ja. men då måste jag ändå köpa på lösenpriset. Precis. Då köper du på 100 kronor, ja. men du har i praktiken betalat 95. Eh, sen så finns det nåt som heter rullning. Du kan ju ta ut ur position. Du kan ju köpa tillbaka den utfärdade seleptionen. Mm. Om det har fallit mycket, blir det förmodligen med en förlust. Då kan du utfärda en annan seleption med kanske ett annat lösenpris och längre löptid så att du inte riktigt får samma förlust. Då. Så att kan man kan bli... reparera det lite genom att bara rulla vidare och ta en längre Precis. position. Och då kanske folk tycker att det låter kanske lite obehagligt och att man kan göra en förlust. Och så vidare. Men jämför det mot att du hade köpt aktien istället. Då. Så du la in den där köpordern på 97 eller 98. eller vad du tyckte man hade på den aktien. Där skulle du förlora mer om du föll på. Ja. Sen ska man också säga så här, såklart, om aktien går upp jättemycket så är det bara 5 kronor som du tjänar på den här affären. För att du får inte bara, om inte du inte har fått på dig aktier än, utan det bara sticker iväg direkt. aktien. Mm. Så att, Det ska man också tänka på. Men din tanke var ju att du köper den gärna om du kommer ner lite. igen. Ja. Och som sagt, som Då kommer du en, få en bra avkastning i en stillastående marknad och du har möjlighet att köpa aktier med rabatt. Just det. Men om den nu går upp väldigt kraftigt och jag mm. aldrig lyckades köpa då får mm. jag inte ta del av den, utan jag får bara den här lilla premien. Precis, fem kronor. Ja. Och Det är inte så tokigt att jämföra med att du har stått där och haft din och aktien och inte fått på dig aktier heller. Nu fick du i alla fall 5 kronor. Just det. Så det, det är ingen dum strategi alls. Nej. Om man nu verkligen vill köpa aktien. Precis, ja. Eller om man då tror att priset ska sta vara stadigt omkring Lite lätt neutral Exakt. Marknads ja. Då får man behålla premien. Så att jag som utfärdare, jag har ju alltid den här maximala vinsten av premien. Mm. Och Den teoretiska förlusten kan ju då bli större, men man kunde mm. reparera det där genom att köpa tillbaka med en viss förlust, Precis, en ny Delvis i alla fall. Ja. Kanske inte fullt ut, men du kan i alla fall begränsa den genom med rullning. Just det. Mm. Toppen. Så här då skulle det kunna se ut rent visuellt. Vi har en utfärdad säljoption. Det är den här mörkblå linjen. Och sen har vi att äga aktier. Det är den här sträckade linjen, som vanligt. Och att utfärda en säljoption, det betyder ju då att du ger någon annan rättigheten att sälja aktier till dig på ett förutbestämt pris. Då måste du köpa dem. Och ju mer aktien går ner och du måste köpa aktier dyrt, ja då kommer ju det bli en teoretiskt sett dålig affär för dig. Så för den som utfärdar säljoptioner så är risken på nedsidan. Det man tjänar pengar då, det är ju om det nu står lite still eller stiger lite lätt. Det är då en utfärdad säljoption ger som bäst utfall. Så kanske att man ska ha i utgångstanke att om jag nu tror att, ja, men att priset kommer att stå ganska still, kanske stiger lite lätt eller kanske går ner lite lätt också. Det är inte hela världen, men för det mesta då står still, då är ett utfärda säljoption ganska bra. Ett annat exempel det är att man faktiskt vet att man vill ha aktien, som Thomas berättade lite om att jag vill köpa, fast lite billigare. Istället för att lägga en order på ett lägre pris utan att veta om jag får avslut, så kan jag redan idag utfärda en säljoption, få in den här premien och på så sätt då i princip ha garanterat att jag får köpa aktierna billigare. Så här skulle avkastningsgrafen kunna se ut. Jag har rödmarkerat det här området, för oavsett om du hade ägt aktien eller utfärdat en säljoption, ja då har du förlorat pengar när det faller i värde. Äger du en aktie och aktien faller i pris, ja då vet vi att det är då man förlorar pengar. Fördelen med att ha utfärdat en säljoption, det är att du faktiskt då redan har fått in en liten premie. Så din förlust blir lite dämpad, i och med att du har erhållit de här fem kronorna. De är dina att behålla som vinst. Men likväl kommer du göra en förlust, ju mer aktien faller. Sen märker vi då på uppsidan, är det begränsat? Om man äger en aktie och den stiger, ja, då får du hela vinsten medan den som har utfärdat en säljoption, max du kan tjäna, ja, det är de här fem kronorna. Där är det liksom kappat. Du kommer inte tjäna mer. Så det är därför sweet spotten blir här, när man tror att det kommer att stå lite still, stiger lite lätt eller faller lite lätt bara. Eller att man då som sagt vill planera och köpa till ett lägre pris genom att du får in premien. Och om någon nyttjar på andra sidan, säljer till dig, ja då måste ju du köpa. Så det här är att utfärda en säljoption. För många så tänker man ju då att du har en begränsad uppsida och teoretiskt ganska jobbig nedsida. Men än en gång handlar ju, som alltid i optioner, att ha på förhand en plan med varför tar jag den här positionen? Är det för att jag vill köpa in mig idag lite billigare eller är det för att jag tror att det kommer att stå lite still? Ha det tydligt för dig, då kommer det vara lättare att utvärdera din affär framöver. Det här är några av de olika strategier man kan nyttja. Sen kan man ju kombinera optioner i en stor mängd. Och det är precis det vi ska prata om framöver. Så se till att kolla in det också.